Inspirerande, målmedveten och med en långsiktig plan bryter årets stipendiat ny mark. Detta genom att ta en lätt ålderstigen bransch in i en ny värld och bidra med samhällsviktig kunskap till nästa generation. På det viset är hon en förebild som inte bara ger tillbaka utan en andra. Ge tillbaka presenterar stolt Mariam, året unga förebild. Kul. Jag är fortfarande lite nervös av någon anledning och tänker att jag hoppas att jag har tackat alla. Och jag känner verkligen att jag hade, när jag såg vilka jag var nominerad med, det var ju konkurrens. Så jag är jätteglad över att jag har stått med dem och de är också värdiga vinnare. Så. Och tack för det här, Wasabi Vän. Det känns verkligen som att genom det här så uppmuntrar nu så många och dels är förebilder själva men också skapar dem, så tack så hemskt mycket. Varsågod!